hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Bring up me hearties, yo ho. Yo ho, yo ho. Lag. Vi kan köra... Awesome! Hur spelar till att jag fick så gott enchantment och bara på low 4? It's the rental, bro. Så det looks chill. Så det är onka vänliga brukar högt level. Jo, att det är större chans för att det är bättre alltid. Det där kan det bara hälta bara. Då kan Lucas skott. För speciellt vad det är alltid så där kan Lucas stå chans. Åh, helst det. Ett lärda. Jag hade nog filosofisk spurning. Också. Vad ska jag snacka om själva så tid? Ja, det som lever för sig. Jag vill shout in my mind again. Esbern! Hello! Grej! Först du spör korven igen. Nej. I took the easy road, bro. Ja, till du... Get... Au! Everything. Spela gick fast då det. Nu för fraps som var det mesta av. Börja. Nu kan jag ta paus. Hej YouTube! Jag är första. Nej, men startväck. Startväck, ja. Tack så mycket. Nej, tog faktiskt på. Så det var högt på det faktiskt. Du säger faktiskt hej till YouTube. Ja, men säger hej till YouTube. YouTube. Du är det, ja. Ja. Typ öjs nu. Damn it. Så där. Nej, Thunberg säger att hvis man... Då tar man text och det här lunchen i fraps. Så hämtar det bara via att då Joey kommer från Arden. 18, jag vet inte. Så han kilo. Så jag prövar att bli lunch. Så att jag visiterar här så stäcker man nu. Du ska helt just smoke bar här, men... It's your super captain sweeter. Varsågod, vi går inte köra smoke bar, vi måste köra tavern. Till tavern köra, ja. Oh! Yeah. Bastard! That's very short! Ow! Jag har så brutit benen. Oh. Nasty. It's either Captain Page or the fancy song. Camera här. Instead of so heavy bolts of steel. But yeah. Hade jag inte engine. Jag gjorde alla logs till Plex. My bad. My bad. Oh, my bad. Yeah, it's your bad, alright. Nu går till att lägga allt 2 stack av Plex till pinnar. Oh shit, son. My bad. Alright, nu går till att göra 3 stacks av pinnen till hägg. Väldigt kul team. Jag vet inte hur jag tror inte att det ska. Wow, jag är akkurat nog av... Wow, fences. Jag har 1 stack av fences. Så jag får börja på... Jag ska sång först. Ow. Jag är mening. Air adventure, bros. 2 lever. Adventure. Hör det. Jag snackade om! What's wrong with that? Kom Levi. Okej, det är inte något annat kärkvart fram här. Yay. Kako! Och vi tar tyckarrum här. Super Captain Sweet Deluxe här. Sweet Deluxe. Screw for the cackles, did you? Nej, det är kärk allt annat. Det är gamslista. Okej, det är Anchen kom upp till måste en till att det ska vara super surprise. Jag vet inte vad du gör i mina balls of steel. Esbern kan landa då. Bandet i scout. Too late! Dips. Dips on me.
Hassa, kan hämta vi piston tror Mm. No! Men... Jag vet inte, jag har inte råpt han för det äta. Det är så delicious. No, we're not legit en pist. Okej. Du har ikke det crafting tables platt jeg var gulvet noen. Det er ikke langt. Dun dun dun! Hvor kan jeg det? Okej, jag vet inte. Ja, det är inte långt på high block. Levi, where did you go? First to kill all trespassers, Simon, Fett. creepers, In i hus någon? bort vid huset. Men jag typ där. Oh yeah. Jag var nog batish. Okay. Well, if I enchant that one thing. When I should enchant a hoe. Can I enchant a spectre? Enchant a hoe? Oh yeah. Jag ska hoe. Jag ska visa Look som down ger. there. Jag ska visa dig som ger. Come here bitch. No. What is this? Nej, jag är inte lätt in just nu. Sharpness 8. Lugga excellent. Lugga gott som tar i enchanta i low 6. Och skimmer Esbern inte för att bruka den på Neck experience på question chat för långt. Ja, nej, alltså för mig är det akkaluga lite gott att bruka lite små rullar. Så är det bara det. Okej. Jag tror att det inte var att det är större chanser eller inte, så är det akkaluga större chans. Boja kväll. Jag fyllt ju mina teori. Att det ser mina super captains with Deluxe. Nej. It is done. Kom Levi. Kanske det Kom igen nu. som trash can of someone not imported. Cat! Locket. Sitten. Åh, nej. Creeper tatt i åka farm. Vet det? Det är viktigt, stålbanan. Du ska bara göra en nummer. Det är för en block där. Ein block, the one and only. Au. Jag vet inte vad det gör. Ja, så för. Ska vi göra allt locka så? Är det man för att bruka gunpowder till också andra? Det kan man. Gunpowder. Okej, så är Man kan det bruka så. Okej, så får jag bara gräva det. Jag också vill göra allt nog till TNT. Det här var helvullt av TNT. Och då är slugat som TNT till kex så är det där. Mycket specialty. What? Stålbanan. Okej, ja. Och man kan Tas man för att kunna börja till det. och man kan bruka det till mycket. Okej. Och det är typ special. Man kan inte bruka det på att checka den här men oj. Welcome to my super captain. Tossa om pappa Jake, kan är det hans kvar? Han stannar kom till hjörnet. Ja, okej. Det blir så still att du går till hjörnet, men okej. Ja, det är vid crossen. Ja. X marks the spot. Kvar digital spider eyes. Ja, på en. Och flott. Okej. Ett som inte sång är... Ja, jag bor i cash nu. Jag kan inte träffa ting, bro. Du också bara experience just nu. Jag klarar. Acceptera. Ja, på resten. Vad suggest du hade en chatter, by the way? Obsidian och diamanter och en bok. Räknade ut. Ja, det hade gått nog för det. Jag får inte spela det nu, men... Levi? Kan du ställa till något halt? Kanske du? Ej, Enderman!
Hur stämmer sweet? SBEET. Nej, Hey Enderman. Ett av det i hållet! No! No! Jag sa vad du sa med dem. Eller hund, det var en Enderman. No! This is so intense. Ja. Var ska jag klöv i ett? 1,5. wow. Phew. Enderman. Och varsågod, och jag bara borde sätta durability av mina armor. Det som jag vet. It's a sign, jag ska enchanta armor tror jag. Nej. Kan jag här få en stia av till mig? Simon? Ja. Jag vet inte vad du är. Kan det? Är chickens only? Är det ni röjer? Chicks. Say chicks only. Bastard. Är det ni röjer? Du kan ska ta allt det där träet väck. Och så brukar det till att komma. Yay! Det är svället. Så vidare just alla du. Ja, okej. Ja, det var så det svället det. När växer hjörnet? Vad vill du se? Vad var det? Jag får efter kick. Och träffa skulle du inte göra garden? Oj. Hej dit. Sina kvädjägar. Hello. Nu kom. Yay. Ja, vill du switcha med Super Captain Sweet Deluxe? I want to see you sweet cat ear there. Kom ik Super Captain Sweet Deluxe, kom ik? Jag kanske inte Ja. pläkar. Hallå, hopp där! Men den är sköntigt. Ja. Bastard. Wow. You're super captain. Deluxe. Jag kan inte gå upp. Jo, du kan. Quiz 2.0, 2.0, 2.0, 2.0, 2.0. Ja. Ska ta så nu om. Some sweet deluxe do ever. Hej. Sweet. Just a mold, what? Only the best. Yeah. Only the best for the captain. Och förresten, ta så... Du säger att du skulle bruka game mode lockers. Plus attachment. Let's see. Okay. Super Captain Suit Deluxe. Okay. Ikke smaska så utla så. Okay. Så vet jag om titta och hotla vattnet i kvarnör långkur ettla. Jag är så alltså på mörkgrund där. Så jag är plåstla flita så jag där jag måste. Good morning, son. Good morning, son. Son, you just got... Hej kulling, jag får äta en kulling. Bant i grunna där. Killing! Kunde du ska kick någon i ryggen? Killing. Okej, pröva ett experiment nu. Det är så snack. Unlock, bro. Nej. Alltså ska du göra en gear till första år till att lata det. Jag ska göra så se från huset så så är det fancy. Ja. Ger del till 4 bara. Hatta så här kicks ut. Väl. Men kvart nu visst just fin. Jag skulle prova fit. Hoppa till ha. Ja, jag vet inte vad. Stupid. Sitter för den. Så är det. Hur stark plats skulle det ha? 2 punkter, tror jag. My dear. Jag tack jag här från Esbern bara. Jag ska någon forever. Ja. Ha? Ja? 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 Ja. Nej, hur skulle det ha då? Och delta nöklumta lika störst allt.
Och så gör fence gates ice nu. Lite något sen. Ja. Tre gånger 4. Oh god, ska Jerry jag kan då. 3 gånger 4. Okej, det är väg. Så är jumpstart. Du klarar inte snäcka The waste of space. Jag har kallt att den ner. Kämma där. Det är gång kört. Ja, svag. Okej. Jag ska ta det. Ja, då borde vi göra det. För Jenna fence gates. Ja. Jag kanske köpa sen så. Captain's order. Man ska inte bruka det. Ja, ska vi inte är det vanlig pinnar? Du brukar pinnar och så alltid du kör vanliga träblock som är. Blocks. Jag tror det var det är vi så där. Get the fancy, okay? Okay. No. Fuck! 1, 2, 3, 4, 5. Jag ger bara 5. Det ska bli bra. But is it badass? Hey. Then we make gold! Kom upp. Då ser det bra ut. Okej, inte ens här som om. Så så. För det heter utav mina här. Eller här. Ja. Du finner det. Vad kan? Ja, jag fjö. Och så pula jag. För det här som är snäckar nere. Så är det. Så kan vi pöra det här gärna vi här. Så är det. Kör poster här och här alltid.